Visste du det att du har mediterat hela ditt liv utan att veta om det? Under hela ditt liv så har du använt dina fem sinnesorgan för att observera allting med. Du har observerat allt i livet med dina ögon. Du har observerat allt i livet med dina öron. Och du har observerat allt med ditt luktsinne. Du har observerat allt med ditt smaksinne. Och du har observerat allt som du upplevt i kroppen som känslor och fysiska förnimmelser. Du vet redan hur man mediterar, men utan att veta om det. Ordet meditation betyder just det, att observera. Att observera är du redan expert på när det gäller dina fem sinnesorgan och din yttre omvärld. Så långt är allt väl. När det gäller traditionell meditation så lär man sig att observera sin inre värld, vilket är mer ovant och främmande för de allra flesta människor. Men det är egentligen inte svårare att lära sig att observera sitt inre liv som sitt yttre liv. Det handlar bara om en ovana och en otränad förmåga. I praktiken så är det nästan samma sak som att observera allting utanför sig själv som att observera allt inom sig själv. Varför ska man lära sig att observera sitt inre liv? Om man inte lär sig att observera sitt inre liv så blir det svårt att ta kontrollen över sitt inre liv. Saknar man förmågan att ta kontrollen över sitt inre liv så är det ditt inre liv som kontrollerar dig, vilket betyder olika former av lidande och ett lidande som kan leda fram till psykisk ohälsa som dålig självkänsla, dåligt självförtroende, självhat, inre otrygghet, massa jobbiga negativa tankar. Man kan utveckla ett beroende, en ätstörning eller en depression om man inte kan ta kontrollen över sitt inre liv. Vad kan man observera i sitt inre liv? Alla 8 miljarder människor på den här jorden delar exakt samma inre liv. Vi alla människor består av 3 inre processer som pågår inom oss dygnet runt och livet ut. Den mentala processen med alla olika tankar, den känslomässiga processen och den fysiska processen. De här 3 processerna är vad som utgör en människa i grunden. För att kunna leva sitt liv med en god självkänsla, utan lidande och psykisk ohälsa, i ett kärleksfullt samarbete med andra människor, så bör man lära sig att observera sitt inre liv, så att man kan ta kontrollen över sitt inre liv. Du blir inte lycklig av dina egna tankar. Du blir mer lycklig när du lär dig att observera dina egna tankar. Det handlar om grunden för ett fungerande liv. Att ta kontrollen över sitt sinne, som är roten till allt ditt lidande i ditt liv. Problem som uppstår med att bara observera sitt yttre liv handlar om att man hela tiden reagerar på allting i det yttre livet med antingen avsky eller med begär. Man gillar det eller så gillar man det inte. Man söker efter det man gillar och man undviker det man ogillar. Och hela tiden så värderar man och dömer allting man träffar på. Och speciellt så värderar man och dömer sig själv. Och det är där lidandet startar. När du lär dig verklig meditation så lär du dig att observera dina tankar och känslor utan att reagera, värdera och döma det som du observerar. Och du lär dig också att få kontakt med ditt sanna, medvetna inre jag som finns inom dig bortom dina tankar om vem du tror och tycker att du är som människa. Och du lär dig att observera vad andra människor gör och inte gör utan att reagera, värdera och döma det. Det här är vägen till verklig sann inre frid, lycka och harmoni. Hur lär man sig verklig meditation?
Jag har en gratiskurs i meditation på min hemsida, insiktsmeditation.com. Det är en kurs som är både teoretisk och praktisk. Förmodligen en av Sveriges djupaste, men samtidigt mest pedagogiska kurs. Och jag skriver om verklig meditation i mina böcker som finns där böcker finns. Meditation är allt annat än flummeri. Meditation är det mest naturliga som man kan praktisera i sitt liv. Meditation är vad som gör din lycka möjlig. Lyckan finns inom dig och har alltid funnits inom dig, men någonting inom dig har blockerat din lycka. Och det är din oförmåga att observera och ta kontrollen över ditt inre liv som har blockerat din inre, verkliga, sanna lycka.